lärt dig här. Vi är precis utanför Cannes just nu. Ja. Vilket Och man kan se, för man ser båtarna. Här har vi en pärla för 50 000 kronor. Ja, men jag tänkte det kanske går att få på den bara på något håll. Nej, den är helt sned. Ett fyrfaldigt lever för Eleonora på 5-årsdagen. Jag heter Daniel och det här är min familj. Paula, vår dotter Eleonora och vår hund Henry. Vi har lämnat Sverige för att bygga vår dröm. Ett nytt liv i södra Frankrike. Vi jobbar som juvelerare och redan 2019 testade vi en idé som förändrade allt. Tänk om vi faktiskt kunde bo och arbeta var som helst. Så vi packade hela verkstaden i ett släp och flyttade till Frankrike i 6 månader. Och sedan dess har drömmen om ett liv i Frankrike aldrig riktigt släppt. Nu gör vi den verklig. Vi sålde vårt hus, valde bort lån och köpte en ruin kontant 45 minuter från Medelhavet. När huset var betalt hade vi 200 000 kronor kvar och det är precis den summan vi ska renovera allt för. Tak, väggar, golv, el, vatten. Allt ska vi bygga själva på minimal budget. Och vi vill visa att den här drömmen faktiskt går att leva. Att det inte krävs miljoner för att skapa ett nytt liv. Så, följ med oss. Nu kör vi! Varmt välkomna hit till den här veckans avsnitt av vår franska ruin. Det här är avsnitt 20. Vi borde ha någon slags jubileum, men det kommer vi inte ha. Ja, vi är ju kvar i Frankrike. Bilen gick ju sönder som de flesta av er vet, så vi blev fast här nere. Och vi fick tag i en annan bil. Men ändå så har vi liksom inte kommit iväg, utan vi blev kvar. Ja, det är inte jättesynd om oss, men det har varit ungefär 40-42 grader varmt i flera veckor nu. Och det gör ju att det är skittungt att renovera, så att det går sakta men säkert framåt. Ja, och i den här veckans avsnitt har vi faktiskt varit lite lediga också. Vi har varit iväg till Provence, glidit runt på franska rivieran lite grann, tittat på superfina pärlor. Vi har hängt med Christer och Linda som har gett ut en bok om att köpa hus i Frankrike. Ja, det har hänt jättemycket. Vi får besök av Kristoffer och Marie och vi bygger såklart lite ruinen. Så jättetack till er som har tittat på allting hittills, tittat på alla 20 avsnitt och tack till alla er som har blivit medlemmar. Bara att ni tittar, att ni prenumererar, att ni klickar på den där klockikonen som gör att ni får en notifikation när vi lägger upp en ny video betyder enormt mycket för oss. Men för er som är medlemmar, det betyder extra mycket. Och inte minst ni som har beställt våra coola t-shirts, för det är ju ett helt gäng. Och sen en som har beställt en keps också. Vi vill ju jättegärna se de här live, så är det någon av er som har beställt som är här nere snart eller redan nu, kom förbi så vi får se t-shirten. Ja, med det sagt, nu drar vi igång den här veckans avsnitt. Nu kör vi! Vad gör du, älskling? Jag sitter här nu innan det blir alldeles för varmt, ska jag försöka få till och göra de här formarna. Det är lite smycken som vi behöver gjuta. Så 3D-printad i natt. Det här är hylsbottnar som ska gjutas i guld. Och nu sitter jag och så sätter jag fast dem med hjälp av vax i den här hållaren. Det går verkligen inget bra. Jag vill inte ta er med händerna för då är risken är att jag liksom lite man vill inte ta i själva de här när vi gjuter av med fingrarna. Den där kan man ta i längst ner, det är inget problem. Men man vill inte ta i den delen som spelar roll högst upp där. Ja, dels är det lite för varmt för att göra det, men sen är det också så här, jag längtar efter vår verkstad i huset. Jag tycker det är skitjobbigt att sitta och jobba i köksbordet. Liksom. Det går ju, men allting är lite krångligare hela tiden. Det här är en hylsbotten. Det är alltså vår jaktkollektion. Den ska gjutas i guld, den här. Oj, förlåt. Nej, det är mest att du bränner. Ja, jag märkte det. Och det här är liksom ett vax. Det här är ju resten, det är liksom själva stöden för printen. Det här, jag ska försöka få på film så ni fattar. Det här är väldigt, väldigt mjukt. Så man kan liksom mosa ihop det så här. Det ska föreställa vax. Ett typ av vax. Printvax. Det som är lite coolt med det här, det är att det är samma teknik som man använt i flera tusen år. Jag kommer ihåg att de hittade en bronsspegel i Egypten som man inte förstod hur de hade kunnat gjort så perfekt. Och då hade de visade sig, de klurade jättemycket på det. Då hade de tagit vatten i en pyts. Sen hade de smält bivax, hällt det uppe på så bivaxet flöt som en kaka uppe på vattnet. Och sen när det stelnade så hade man tagit det och så gjutit in det i sand, förångat ur det på precis samma sätt som vi gör. Och sen så hade man gjutit den i brons, den spegeln, efter den förlagan.
Då hade man fått perfekt bronsspegel. Så det här är liksom ingenting som är nytt. Det är vissa detaljer som är liksom nya, men själva grundtekniken är gammal. Det är coolt faktiskt. Mm. Det här är ett paket från Pelle. Ja. Pappa, det är hundtyp där. Ja, det är faktiskt små hundtassar. Vet du vad jag tror? Jo, jag tror att Pelle antagligen beställde hundmat i den här. Och så använde han kartongen igen sen för att skicka till oss. Bing, bing, bing. Putsspruta. Titta. Vilket schabrak. Ja, det var ett schabrak faktiskt. Ja, ska vi se. Tar du den? Måste bara dubbelkolla om det är något mer i den här. Nej, det verkar inte vara något tillbehör till. Så då, det är bara den. Bra. Okej. Så. Men den här var ju rejäl. Ja, den där var stor. Och där är, okej, den så. Så håller man så. Och här är så, sån där som man kan göra rent där i. Ja, där är tryckluftsmunstyckena. Och här är pluggar. Man kan öppna upp och stänga. Snygging. Jag ska göra en tvål här. Jag kan sätta in den. Jaha. Ja. Och då skruvar man ner där i så Får jag... pluggar man med dem. Nu har jag beställt kompressorn. Stort. Hipp hurra. Ja, det är den största vi kan få tag i som går på enfas. Vanlig. Ja. Ja, vanlig ström. Och det blev en Stanley Fatmax som ger 356 liter i minuten, vilket sprutan behövde minst 350, och den är på 100 liter och det behövdes minst 50 liters volym och den här har 100. Och jag tänker att vi ställer den här nere i källaren. Men då vill vi inte köpa slang i Sverige. Eller vad säger jag? Här. Nej, för slangen var ganska dyr här tror jag. Men jag ska kolla runt lite. Det Slangen kanske går att beställa på Amazon. Den var hård. Här. Ja, just det. Så Vilket egentligen kanske är bra. För att jag upplevde att slangen när vi använder den, menar den att den bygger svällde? tryck för att den expanderar lite. Den mjuka slangen. Så när man trycker på, då ligger det liksom 8 bar i ena änden och sen så jämnar trycket ut sig sen. Den bygger liksom upp ett hårdare Ja, jag tryck. fattar. i Men början. frågan är om man skulle kunna ta... Vi har ju en hård slang, har vi inte det? Jo, jag har hård Kan man slang. inte koppla ihop slangarna? Ta Jag den tänkte hårda i det som solen ligger på. Utan vi ska ha Ja. den i källaren så kan den hårda slangen ligga utanför huset och så in genom altan. Ja, så kan vi göra. Men gud vad skönt. Då betyder det att då har vi en egen putsspruta med en egen kompressor. Och vi ställer den ner i källaren, vilket betyder att vi slipper lyssna på skiten när vi använder den. För den låter jättemycket. Allting blir jättebra. Hurra! Vi sticker iväg och badar. Henry hatar 2 saker. Bilar och vatten. Men han vill alltid följa med, så han genomlider alltid bilresan ändå. Och nu börjar han gilla vatten. Nu när det varit så varmt, för första gången så går han i frivilligt. Kom med kabben. Bra Henny! Det är riktigt lärt sig här. Jo, jag håller i honom. Vad duktig du är, Skorpan! Åh, vad härligt det ser ut. Hej gubben, håller du på att dra iväg igen? Ja, det är väldigt strömt där, Skorpan. Du får komma här. Shit, vad det är strömt. Åh, herregud. Jag vet inte om man ser hur strömt det faktiskt är, men Henry åker ju iväg där om man inte håller i. Nu är vi på väg till Provence. Vi är på väg till Provence. Till Linda och David, höll jag på att säga, bara för din bror heter det. Ja. Till Linda och Christer och lilla Maja, höll jag på att säga, hon är inte liten. Hon är inte stor. liten, hon är stor. Men Linda och Christer och Maja i alla fall. Mm. Och vi ska dit och bara hänga. Fira Frankrikes nationaldag, titta på fyrverkerier, äta god mat. Ska Och vi? hänga på stranden. Och bara Bara chilla. äta middag och prata. Och... Ja. Reflektera över livet och prata om Frankrike och sånt där tror jag. Ja, en frankofilträff. En frankofilträff. Ja, men det är Ja. Vi ska inte till Nice, vi ska till Nej, vi ska inte till Cagnes-sur-Mer som Ja. ligger precis innan Nice. Ja. Om man ska vara noga. Ja, men vi
Ja, så är det. Det är 20 minuter till Nice. Ja. Ja. Det är som Märsta, Stockholm. Märsta är inte Stockholm. Om du frågar någon i Stockholm, eller hur? Nej. Nej. Vi styr färden mot Nice. Det här är bekanta vyer för oss. Vi bodde i Provence i 5 månader mellan 2019 och 2020. Och det var där vi förälskade oss i Frankrike. Och det var där drömmen om att bo i Frankrike föddes. Så för oss så känns det här som hemma. Vi är precis utanför Cannes just nu. Ja. Vilket Och man kan grejen se för man ser båtarna från berget när man kör in. De är så exakt. feta. Och grejen är att det här, vi har ju bott ungefär 1,5 timme rakt upp härifrån i landet. 2020. Så den här vägen har vi åkt så många gånger. Så jag får så här nostalgi, det är som en liten nostalgitripp här. Ja, det är det. Jag får lite tårar i ögonen och blir så här lite extra kär i Och jag situationen. insåg nu hur mycket vi har saknat supersportbilarna. För att så fort vi körde in genom Alltså, sista tullen, det var liksom... Då drar vi ner rutorna och så lyssnar vi på den här Ferrari. Men det var inte bara Ferrari, det kom ju Det kom ju fler bara bilar. mjong, Ja. mjong, mjong. Och det har vi saknat. För att det är inte ofta man ser supersportbilar där vi bor. Nej, alltså gud. Ja. Ja, nej. Ja. Vi, både jag och Daniel, tycker väldigt mycket om att köra fort. Ja, så är det. Men, Det är därför vi inte har tagit MC-kort, för att vi hade aldrig överlevt. Och Nej. det är inte ens ett skoj. Nej, det är faktiskt sant. Vi Ja. valde att inte ta MC-kort av den Och nu när vi har anledningen. barn ska vi definitivt inte göra det, för då kommer hon inte ha några föräldrar kvar. Nej, Nej, precis. och hon kommer inte heller få ta MC-kort. För hon är lika adrenalinjunkie Ja. som vi är, så det är inte bra. Inte bra. Sak samma. Vi är i alla fall snart framme om typ 20 minuter. Och det är så underbart att köra på den här vägen. Det är nästan lite pirrigt. Känner du också det? Att det känns lite mer som hemma här. Det här området kan ju vi, för vi har ju bott här. Ja. Så det här känns lite mer som vägar vi är vana vid. Ja, alltså så är vi det. kan kurvorna, vi kan liksom... Ja, men, Vi kan alla orter och alltihopa. Det är och liksom... man har koll på de små byarna, man vet vilka smultronställen som är vart och allt. Ja. Allt sånt där. Och det ger faktiskt ett lugn. Ja. Att vi har gett oss in i att bo i Languedoc på det här viset som vi har gjort. För vi hade ju varit där 2 gånger. Alltså vi hade varit där i 2 veckor när vi köpte huset. Så vi hade ju ingen koll på någonting. Och vi har fortfarande knappt någon koll på någonting. Men hade vi bott, så här känns det jättebra. Så det är mysigt. Hur långt är det kvar nu då? 1 minut 200 meter. Men du vet ju inte jag att de hade ju skickat någon skärmdump på någonting som jag inte fattade vad det var. Ja, men skit i det. Det var ju inte så viktigt. Hej! Vad kul att se er! Christer, han bara drog. Nej, han ska hämta bilen. Hallå där! Tjena. Hallå! Måste jag filma er också? Ja, men det är klart du måste göra det. Eran färd upp för backen. Ja. Det är bra att komma upp för backen. Men gud vad fint. Man får sätta sig på knä så man får Samma vy. perspektiv. Det vet jag bara. Ser du flygplanet? Bara, just det. Ja, nu landar det ja! Åka den lilla grisbussen här som går runt i. Ja, det ser ut som en liten kulting. Och den är gratis att tuffa runt här och det är så trångt i gränderna. Men ja. Och det här är också första gången Eleonora åker buss. Den här lilla bussen är helt gratis att åka och med den så tar man sig runt Cagnes-sur-Mer. Vi är uppe i Haut-de-Cagnes, alltså högsta punkten i Cagnes-sur-Mer. Och vi åker ner till stan för att köpa lite baguetter på äkta franskt manér. Och ni får ju det goda hemvakten.
Vi spenderar 2 nätter i Cannes-sur-Mer där vi dricker champagne, myser och har det riktigt härligt hemma hos Christer och Linda över Frankrikes nationaldag. Christer och Linda och deras dotter Maja är fantastiska värdar. Det är Christer och Linda som har skrivit boken om att köpa hus i Frankrike. Och här har vi det riktigt, riktigt härligt. Vi har ingen äggkokare här. Så här får man gå. Ingen äggkokare, vad är det för... Det känns som att vi borde ha det. Eller hur? Vi borde ha. Det är mycket vi borde ha. Vi har ingen mikro heller. Nu är det dags att lämna Christer och Linda. Eller vi har lämnat Christer och Linda. Och ska börja rulla hemåt. Men innan vi rullar hem ska vi faktiskt göra någonting som vi tycker är väldigt roligt. Vi ska besöka en pärlleverantör. Alltså det här är ett affärsmöte helt enkelt. I jobbet. Så superroligt. Vi har känt den här, det är ett familjeföretag. Vi har känt dem sedan 2019 ungefär. Och, men vi har bara setts på mässan i Italien. Nu ska vi få se kontoret här i Nice. Det här med att ha Henry med och varma gator är inte alltid jättelätt faktiskt. Och vi går på möte med barn och hund. Hela familjen är alltid med här allihop. Får inte jag gå på mina axlar? Ja, det. Har du sett här vilka fina smycken det är här? Mm. Det är olidligt varmt idag. Alltså vi håller på att dö. Det är inte ens speciellt varmt idag, men det blir så sjukt mycket varmare i städer. Ja, vi ska åka hiss plan 2. Ja, tryck det. Okej, den lyser inte. Vad gör han? Jag blir jättetörstig stackarn. I think in your country these shades are better because they're softer and this is quite strong and dark. So whatever is light grey, these colors are well sold. Det är häftigt det här, Daniel. Här har vi en pärla för 50 000 kronor. Ja, ungefär 50. Väldigt trevlig. Äggformar. Eller hur? Så fint. Jättefina. Men det här var lägre pris. För det här var sötvatten. Fick vi något pris på dem? This is a beautiful Nu har jag satt dem i jobb här. Jag vill ha ett extra stort hål i en pärla. För jag vill ha guld i pärlan. Det här. Så nu håller de på att leta efter trasiga pärlor. Som de ska kunna provborra i ett så stort hål som jag vill ha. Jag känner mig som den här jobbiga kunden nu. Vilket det säkert är. Men jag vill se hur långt jag kan dra det här. okay. But we will try and make a bigger hole and make sure that we don't have any extra damage, you understand? Yes. I think that if we do it slowly, we can do it. This is the thickness. That's a 2 millimeter. Ska vi se om vår bil som står felparkerad i Nice står kvar? Om någon, ja precis. Den är bortboxerad. Vore det olämpligt att gå in på Tiffany? Ja, det vore olämpligt. Kan vi inte göra det? Nej, inte idag. Nu åker vi. Snälla älskling. Jag vill åka hem. Vi kommer aldrig komma hem. Jag vill bara kolla. Du vill bara kolla på Tiffany's, okej? Jag vill kolla bilen. Ja, självklart så blev det ju inte direkt i bilen utan det blev en stopp på både Cartier och på Tiffany's och kanske något mer ställe innan vi tog oss tillbaka till bilen för att börja rulla tillbaka hemåt mot Languedoc igen.
Det här är Kristoffer och Marie. De bokade en spontan resa ner till oss för att hjälpa till i ruinen, dricka champagne och fira Eleonoras kommande födelsedag. Eftersom vi inte åkte till Sverige i år så valde de att komma hit. Om inte Mohammed kan komma till berget, då får berget komma till Mohammed. Nu måste jag tänka till. Reglerna. Den här är 11. Och de här reglerna är 5. Tänker du att vi ska sätta ihop 4 stycken, så här 1, 2, 3, 4? Eller vad är din plan? Nej. En smal korv liksom. Nej, så här. Kolla. En sån så. Och den ledden så. Ja. Bredvid den en till likadan. Ja, de är inte fyrkantiga. Nej, så. Just Så 2 stycken på höjden. Mm. Sen en sån. Under längst. Ja, men Under. jättesnyggt. Bra. Så då blir det i är praktiken... jag svinnöjd Ja, med för det här är 11 centimeter. då Och då om blir vi går det ju- ner här, då betyder det att de 2 reglerna... Nästan hela den ryker. Ja, men de behöver inte ens... De får gå hela vägen fram dit. Mm. De 2 reglerna. Ja. Sen kommer Om en vi bara- fet regel under. Men om vi bara kör in dem lite längre in så borde det funka. Ja, men vi kör, Okej, de så- kan vi inte köra Men in. vi kan dra så De alla är- hänger med nu. Problemet är att vi vill inte hacka sönder den där stenen eller den där stenen. För vi vill inte ha resten av alla våningar i huvudet. Inte fler rasade väggar liksom. Så ja, allt det här är löst. Så det vi ska göra är en balk hela vägen här. Så. Och så ska den hela vägen hit. Så ska vi ta bort den stenen. För här är det ingen sten, här är det bara puts. Så då kommer vi, så vi kan liksom, ja men vad ska man säga, bjälken kan vila. Taket kan vila, eller golvet där på bjälken. Våran lilla hembyggda limträbalk som vi ska göra. Men här är det lugnt, för den stenen går ju där. Men där är det ju en sten i vägen. Här är det fågelungar som ramlar ut, eller? Nej, det är Det ett är en gammal fågelbo där där. inne. Ja. Men gud vad Ja, sjukt. men... det dör bland en jävla fågelpest här, ska ni säga. Men... Ja, det är fågelinfluensa. Men så här, det vi ska göra, vi ska försöka fejka är väl fel ord, men vi ska försöka göra en typ liknande dimension på den här bjälken som på de här som redan sitter där. Så jag har ju köpt de här som är 11 gånger 60, eller 11 gånger 6 är de. De här är 15, 15, 15 ungefär tror jag, eller till och med 16, 17. Så om vi tar de här 2 och ställer bredvid varandra, då är de 11 höga. Och mäter vi ner här så är det där 8 mm. Det blir nästan ingenting kvar av den där. Ja, vilken? Av de där tjocka. Nej, de får vara kvar båda 2. De går hela vägen fram dit. Dit ja, men stopp. inte in menar jag. Nej, Men så blir det inte för så sen mycket kommer kvar det, av sen dem. kommer den under. Som ska ligga hela vägen. En tjock, en sån. Som vi lägger under. Den kommer ju gå in här in. Och så gjuter med betongklaxen den ligger på. Då är det lugnt. Ja, hade det här varit det enda allt skulle rida på så hade det här inte varit en bra idé. Men nu är det en. Nu är det en. Ja, och det är plus bara att för det- att golvet plus ska att kännas det- lite stadigare. Ja. Ja. Så blir det. Så gör vi Ja, typ så blir något sånt. Ja. Nu skulle det behövas... Hänger alla med? Nej, skulle behövas en grafik tror jag. För Ja. att vi ska förstå själva vad vi håller Alltså på vi med. pratar i mun på varandra lite också. Ja, säkert. Det blir bra. Då gör jag ett hål där nu. Ja, vi Är kan göra alla ett hål där. inblandade här okej med det? Ja, det är vi. Alla inblandade är okej. Är du okej med det, Marie? Ja, du är fine med det? Bra. Jag har gjort en tumme upp. Tumme upp. Ja. Ja, men då kör vi. Ja, kul. Bra. Vart är den? Vilken? Den är på plats redan. Jag har Oj, flyttat den tack, till... älskling. Det blir problem. Det är ett problem. Alltså så här, här ovanför är det en öppning, precis som här, alltså på den våningen. Där har de gjutit golvet där. Men om jag tar bort den här stenen här, som jag hade tänkt ta bort, då kommer ju resten av den väggen här ovan. Då måste vi hålla på och stämpa, då är det rasrisk igen på vägg. Ja, och det känns inte värt det. Då får det vara lite svaj på golvet där då. Antingen så får det vara svaj eller så sätter vi en här. Ja, och då blir det så lite skillnad. Det blir lite där, men det blir ändå lite. Alltså det här är inte för hållfastheten. Det här är mest för att vi inte vill att det skulle gunga så mycket i golvet här. Ja, exakt. Du menar vinylplast.
Om jag ändå står här så kan jag ju lika... Okej, vi reviderar planen. Vi skiter i det. Vi behöver Helt och inte, hållet. Det är bara för att det skulle vara lite mindre gung där uppe. Men det är ju gung på de här husen. Vi får låta det vara så. Det är okej. Vi lägger igen det bara. Gråter Eleonora? Ja, hon är hungrig. Ja, då går vi in och äter. Men det måste vara kul med så här projekt. För ni, som ni har sagt innan, ni har gjort andra projekt också. Det här är det största projektet ni har. Ja, det är det. Det här är ju faktiskt värre än att bygga helt nytt. Med tanke på att... Ja. Ja, men det är ju så. Ja, Det är ju så här, för annars så har du ju en helt annan typ av plan och helt arbetssätt. Ja, precis. Så får man ju trampa i allt gammalt skit hela tiden. Exakt. Men du får ju fram karaktären i det här på ett helt annat sätt mot ett helt nybygge. Ja, men så är det ju. Och det skulle vara jättejobbigt att bygga så att det ser gammalt ut. Ja. Då är det ju 2 av de här som är så bra så att det var ju redan bra på en gång. Nej, vi kommer kapa dem på plats. Så därför har jag skrivit på muttrarna. Så nu stoppar vi dem i Vi hålen. limmar dem. Vi limmar på dem plats. med muttrar på plats. Skruvar in muttrarna, kapar dem till längd sen. Den måste ju också upp då. Fanns får inte på muttran, ja. Ja, jag vet. Så Jävla. tanken var god, men det blev inte så bra. Nej, jävla skit. Det funkar inte. Kommer ändå få hålla på och krångla. Ja, tar vi bort muttrarna bara. Så var det med det. Tyckte det var en smart idé att skruva dit muttrarna. För Ja, man bara om vi hade satt en i taget, ja. då hade vi kunnat... har du någon slipen sånt annars, eller? Nej, vi får ta vinkelslipen sen. Ja. Sen undrar jag om inte vi ska, när vi limmar den här, sätta den där regeln på plats. Nej, det har vi hinner inte det. För vi måste ju blåsa ur hålen först. För... Ja, problemet är att allting sackar ner lite för att hålen blir större än vad pinnbultarna är. Så pinnbultarna tippar lite och det blir liksom inte tajt mot taket. Så jag vet inte riktigt hur 17 man löser det. Kan vi inte bara ta då, stämt förbereda och ställa dem snett mot? Vi behöver inte stämpa dem. Det kan vi göra. Har du pinnarna klara? Är de Pinnarna är här? bakom dig. Ja. Så jag tar dem. För sen... Så. Var det alla? 4 och den... Vad gjorde du av den sista då? Ja, då kör vi. Yes. Så. Jag flyttar på den. Nej, det är ju så här att nu när det är så varmt så härdar det så jäkla fort. Ja. Så man har en härdningstid på 6 minuter på sig tror jag. Ja. Innan det är alldeles för härdat. Så, nu är klockan 7, hör ni det? Ja. Då börjar den balla ur. Och det är när folk slutar jobba. Ja, på fälten liksom. Så, Grymt. nu tror jag vi är i mål. Gott. Ungefär. Ja, det är tur att vi faktiskt satte dit den. För du ser, de är lika långa. Ja. Men du ser hur olika de sticker ut. Exakt. Så det var verkligen tur att vi gjorde på det här sättet på den här sidan. För Ja. på den sidan, när ni gjorde tidigare, blev det ju... Pannkaka. Inte pannkakor, men... Jo, men det blev det. Då mätte vi sen på varje mätte vi Ja. ut en regelbredd och kapade. Och det funkade inte riktigt. För väggen är som du säger, den är ju verkligen olika. Mm. Tappat elledningen. Så. Samma problem igen då. Ja, men den här gången så är allting bockat och riktat upp. Gick det bra? Ja, exakt, men...
Så. Ja, de har nog flyttat sig. Ja, jag håller så du kan knata ner. Vad gör man inte i en fransk ruin liksom? Ja men exakt, det här är första champagne vi dricker i den här ruinen. Är det så? Ja, jag vet inte. Det här borde ju vara, egentligen borde ju ni göra som lite när man döper en båt. Att sen när ni precis köpte så här, någonstans så här, slå sönder den. Exakt. Så. Och så lite ost på det också. Ja, bra. Kanske skål. Skål! Bra jobbat. Ja. Och så ska vi fortsätta jobba lite. Ja, perfekt. Det smakar faktiskt lite godare i en fransk ruin. Ja. Men osten är bra. Otroligt god. Filmer, sluta. Är den upp och ner? Den är för 17 upp och ner. Oj, jag har redan öppnat den. Ja, det här var inte så bra. Men Ja, den du, är... hoppa ner, vi måste vända upp och ner på den. Kan inte öppna den upp och ner. Gud. Så. Tung. Stöt på knät. Så. Och så tippar vi runt den så. Sådär. Okej. Men får de här vara upp och ner? Det var ju det som var grejen, därför vi filmar också. Så ifall någonting har gått sönder nu så... För den har ju, man ser ju här att den har varit upp och ner. Men då borde ju det stå. Det står överallt. Att den inte får vara upp och ner. Nej, det står ju pilar uppåt överallt. Ja, fast det kan man ju inte. Jag tar fram kameran nu för nu ser man ingenting. Ja, ta fram kameran. Ja, jag ser. Ja. Det är ju helt kletigt här i. Ja, det bara dröper om... Gud. Ja, ska vi hålla på och tjafsa nu då? Det är ju inget roligt. Nej. Ja, vi får se. Men jag tror att det borde vara lugnt. Om ingenting har gått sönder så fyller vi bara på ny olja så borde det vara lugnt. Bara för att dokumentera. Ja. Så. Ser vi någonting annat? Men är det har något den inga hjul? Ja, men det, Åh, jo, ja, jo, det är den klart har den har det. jul. Jo, den har Tänkte, jul. herregud, hur ska det här gå? Du ska lyfta hela tiden. Ja, exakt. Oh my god. Det är sand i tanken. Och det känns lite skumt. Man hör det när man vickar den fram och tillbaka. Att det är sand i den. Så frågan är vad det kan vara. Men du ChatGPT-ade lite och jag tror att det kan vara då blästersand. Exakt, sanden i tanken. Det du ser, fast vi ser ju dock inte, är sannolikt blästersand eller rester från tillverkningsprocessen. Sand i en kompressortank är skadligt, så vi måste nog kontrollera lite. Sen så levereras den ju även upp och ner så är det ut massa olja. Bara inte den täpps till nu. Vart är hålet? Nej, den tipsar inte till. Kommer det ut någonting? Jag vet inte. Kommer det ut något? Så. Tror vi på det här då? Ja, det gör vi. Ja, det är väl lite bra. Det här var kvar. Det är bara 40 kilo. 50 kanske va? Nu har vi åkt till Béziers för att handla inför Elinoras födelsedagskalas på måndag. Och som vanligt är vi ute i sista minuten så vi måste racea igenom ett antal butiker. Och vi kommer börja med en butik med det vackra namnet Butt. Vi har fått ett tips att vi borde åka hit. Jag har aldrig varit här. Och det ska tydligen vara kul och bra. Alltså, kolla! Herregud, allt finns här. Ja. Första stället, Butt, gick vi bet. Det fanns ingenting kalasaktigt. Så Det var lite mer som Ikea nästan. Ja, men lite mer som Ikea. Så nu åker vi vidare till Gifi.
som ligger i närheten som vi vet att vi har varit inne på när vi bodde i Provence. Och jag tror att vi kanske kan hitta någonting där. Vi får se. Ja. Mot nästa ställe. Nu är vi framme vid Gifi Jag tror, älskling, att det kan vara så att jag har blandat ihop den här butiken. med Butt. Jag tror det. Okej. Ja. Jag kan ha läst en massa butiker och så tyckte jag Butt var kul att komma ihåg. Och så. Jag tror Elinora har blivit biten av en broms också för hon går väldigt långsamt. Man får dra ner henne. Okej, då provar vi här inne då, får vi se. Ja, så Gifi var helt rätt. Ja men verkligen, jag tror att jag blandade ihop dem där som sagt. Ja. Att Så det nu var ju åker vi himla bra. vidare till nästa Nu åker vi till ställe. Action, vår favvo. Ja. Och shoppar det som saknas. Ja, precis. Gas, vad heter det? Helium ska vi ha. Helium behöver vi ha. Heliumgas. Nu Paula, hur går det för dig? Det men alltså jag... Nu börjar jag bli trött. Nu börjar det ge upp. Ja. Ja. Men vi har ju fått ganska mycket avcheckat på listan. Ja, we need something to do the morning. Okay? Ja. Rosa buffel. Bubbles. Ja, okej. Vad vill man till frukost? Jag kan ju blåsa och handla imorgon förmiddag sin 12. Om vi ska ha någonting som ska vara på Ja, det morgonen. kan du faktiskt göra. Ja. Men det är ju onödigt om vi är här. Jo, men nu är det så stressigt allting. Det stänger snart allting. Men det, kan inte, det ser inte ut som att det stänger. Jag stänger om en halvtimme. Ja, men då har vi ju tid. Ja, lite tid har vi. Men Elinora börjar boxa mig här. Ja, men alla är hungriga. Klockan Ja. är 20. Ja, därför vi behöver åka hem. Nu är vi klara. Vi har handlat skitmycket grejer. Och det är verkligen sista minuten. Ja, Så. alltså vi handlade in i det sista. Vi blev typ utslängda från Ja. matbutiken. Som vanligt känns Ja. det som. De är så duktiga här. De kommer gärna en kvart innan de stänger och börjar berätta för folk att man borde redan ha stuckit hem. Då blir man ju fruktansvärt stressad. Ja. Ja, men Ja. det gick bra. Jag tror nu- att vi har det vi behöver. Ja, lite färska grejer som vi ska köpa på måndag bara innan kalaset. Men annars är vi färdiga för kalas. Woho! Yay! Woo! Sunlight slips across the stones. A gentle breeze says we're not alone. Doors swing open, morning air, and all our dreams walk through Saint-Nazaire. Ja, så det vi gör nu ska vi fixa till gängorna på de här pinnbultarna som vi har satt i väggen. För när vi kapade dem så blev gängan förstörd. Och vi tänkte egentligen att vi skulle haft en mutter påskruvad, men det gick inte att lösa ändå. Och då får vi helt enkelt fixa till dem nu så att det går att få på muttern. Och sen ska vi upp med den här regeln. Sen har vi regler på båda sidorna om rummet. Och sen ska vi bygga en takbjälke till. Och sen är vi klara i det här rummet för att lägga igen. Nej, sen ska vi dra fram el för luftvärmepumpen. Sen är vi klara att lägga igen puts här. Så nu börjar vi närma oss. Så att alla följare kan se vad vi menar. Ja. Skyddsglasögon, vinkelkap, hörselkåpor. Så Daniel, hur varmt är det idag ute då? Jag vet inte. Vad är det? 30? 35 kanske? 35 Eller vad tycker tror jag. vi? De som gick förbi här utanför. Så då behövs det lite extra vatten helt enkelt för att det här ska sätta sig ordentligt. Eller vad säger du? Ja, alltså det som händer är ju att stenen, om den är torr, då tar den ju vätska från putsen. Och tar den vätska från putsen när man slänger på den, då torkar den, då trillar den bara av. Ja. Den blir för torr. Så att det gäller att det är blött när man lägger på. Så vi kommer få vattna det här flera gånger, eller hur? Ja, vi får vattna flera gånger. För först när vi vattnar nu kommer det börja suga in och sen så blir det lite mättat. Ja. Så. Ja, men lugna dig lite. Ja, men jag tänkte det kanske går att få på den bara på något hål. Nej, den är helt sned. Helt sned? Ja. Ja, okej.
Ja, nu börjar vi bli klara. Vi har fått dit alla utom en mutter och bricka på den här bjälken. Jag har putsat bakom för att få lite planare bakom. Det är ett hål kvar där borta där Kristoffer håller på nu. Det får vi fylla igen sen. Där ska upp en liten sten och lite med bruk. Men det tar vi lite senare. Nu är det liksom klart för golvet. Det som återstår nu är den andra bjälken. Terapiarbete. Vad sa du? Terapiarbete. Ja, verkligen Det terapiarbete. går inte att göra det så snabbt utan det är så här, trust the process. Exakt. Vilken fin matta som ligger här nu. Ja, det är en sån här stor matta. Ja, vet ni, man ramlar på den. På riktigt. Den är helt livsfarlig. Så när ni andra var 10 år, hade ni valt att vara världens starkaste eller världens smartaste? Världens starkaste lätt alltså. Starkaste? Ja. Som 10-åring i alla fall. Ja. Eller smartaste? Ja. Inte där, istället där uppe i taket. Exakt, utan problem. Huvan är där uppe i taket. Jag börjar med En kindgnugg. Ja, kindgnugg. Så var det örongnugget också. Farmar också. Ja, nu är det sista minuten fix här inför imorgon då vår lilla prinsessa fyller 5 år. Du får sätta på dig micken så man hör dig. Sorry. Ja. 5 år fyller hon, det är helt sjukt. Hon har alltså varit med i 5 år. Så jag håller på att bygga ihop hennes cykel här. Jag ska få en cykel. Och sen ett mikroskop som hon kan spana på små insekter och sånt. Där är hennes första klocka i den. Och sen har hon fått massa andra roliga grejer. Hon får en klänning varje år som hon kan ha på sitt kalas. Ja. Så det här är hennes fina klänning. Och temat i år är Rosa. Hon har sagt att hon inte vill ha någonting annat än... Ja, det ska vara rosa allting. Så att vi har... Ja, vi kämpat med det faktiskt. Ja, det blir rosa. Det är väldigt mycket rosa. Alla kommer vara rosa. Ja, så är det. Alla gäster ska också ha rosa kläder. Ja. Och jag ska baka en sockerkaksbotten så jag kan göra en liten bakelse till henne till imorgon bitti. Yes. Det är planen. Så nu kör vi på. Klockan är, jag vet inte vad klockan är ens. Den är sen. 12 tror jag. Den är så mycket. Ja. Ja, 23:40. Kvart i 12. Ja. Jag får kolla på en film och grädda kaka här om en stund så blir det nog bra. Visst ska hon leva. Ska hon leva ut i 100:e år. Jag är glad där. Det är klocka! Vi börjar en klocka nu. Du sa ju att du ville ha den där. Ja, tack. Men fast det var länge sedan. Men mammor och pappor kommer ihåg. Vilken fin cykel. Jätte. Du kan ju. Pappa, du är galen i huvudet. Hallå. Nej, förlör du ansiktet nu? Nu får vi se vad det är i den där. Vad spännande. Vad det är små hjärtan på allting idag. Vad är det för fint jag har fått av Momo och Jerker? Är det hårgrejerna? Vad bra! Visst var de fina? När du väl kommer upp så fortsätter trampa. Sväng. Andra hållet. Ja, okej. Så, fortsätt trampa. Sluta inte trampa. Så är det. Fortsätt trampa. Trampa. Ja, du bromsar om du trampar till håll. Om du trampar bakåt, då bromsar du. Broms. Och så sätter du foten lite längre bak. Så att du... Pappa är bakom hela tiden så du behöver inte alls vara orolig. Nej. Pappa håller. Fast nu cyklar du in i bilen här snart. Henry, stanna här.
Vilket härligt kalas det blev. igång. Typ. Trots allt. Ja, trots allt. Ja, men det krävs inte så mycket. När man fyller 5 år, då vill man mest ha kompisar, bad, godisjakt eller... Och massor med ballonger. Och massor med ballonger och massor med presenter. Om man får det. Alltså hon fick en tårta i morse. Hon rörde den inte ens. Vi fick slänga den, men hon ville ha Hon den. åt frukten på den. Ja, det gjorde hon. Coming back! Ja. Jag behöver inte titta ner och titta. Nej, det behöver du inte. Åh, kolla där är min pöl. Nej, men... Det är jätteroligt. Loj, Nej, jag vill ha en drönare. Det är skitkul ju. She came to Béziers au petit matin. The streets were quiet, tout était fin. Her dress like silk, un souffle léger, moving softly comme un secret. Her long blonde hair, doré par l'air, caught the light si belle, si claire. The market woke, couleur partout, voices rising. Bonjour, bonjour. Ja må hon leva, ja må hon leva ut i 100:e år. Ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva, ja visst ska hon leva ut i 100:e år. Ett fyrfaldigt leve för Eleonora på 5-årsdagen. Hon leve, hipp hipp, hurra, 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 hurra! Nu får du ljuset. Ska jag blåsa då? Nu får du blåsa ljuset så. Kalaset är över och vi har kalas till 01:30. Vad säger ni om det? Ja, det var ju otroligt. Alltså, Men vad härligt det var. helt fantastiskt. Alltså Elisabeth har ju alltså låtit oss ha Eleonoras kalas hemma hos henne. Hon bor i grannbyn och har pool och sådär. Så det var ju ett väldigt, väldigt lyxigt barnkalas faktiskt. Ja, och väldigt lyckat framförallt. Verkligen, med tanke på att alla våra liksom gamla vänner som brukar komma på kalas och Momo och alla, de är ju inte här nu liksom. Nej. Så att, nej men det här blev fantastiskt. Alltså alla som kom gjorde verkligen den här kvällen. Men nu är det hem och stupa. Ja. Nu är alla rätt slitna. Ja, alltså jag är inte skittrött. Jag var Inte i gärna. det andra. Fysiskt är jag ju ganska trött, känner jag. Jo, jag är trött. Ja. Godnatt. Godnatt. Okej, nu håller vi på. Nu är det sista dagen här för Kristoffer och Marie. Nu håller vi på att göra en hårmineralanalys. Marie jobbar med det till vardags. Så det här är... Vi klipper en liten tuss av Paulas hår här på 4-5 ställen. Så nära huden som möjligt. Och sen så skickar vi in det på en analys. Och då får vi veta vilka näringsämnen som har funnits i blodet, i cellerna och vilka tungmetaller vi har blivit utsatta för och så vidare. Och så vidare. Så att det är ett sätt att kolla hur kroppen har mått de senaste 3 månaderna. Väldigt spännande och det ska bli sjukt kul att se resultatet. Vi är ju lite nördiga när det kommer till just hälsa och såna här saker. Så att det här är, men det är första gången vi gör det här. Ja, vad kul. Hårmineralanalys. Det ska bli väldigt, väldigt spännande att se. Ditt hår är som fjädrar när man klipper det. Ja. Så det bara fjongar iväg. Det är så tjockt. Det är så tjockt. Ja, visst. Men det är så klipper ni på det tjockare håret är som tjockast. Så här är det ju. Ja. Är det klart? Ja, skulle jag nog killgissa. Ja. Får se. Vi har nog lite längre än vad det ska vara, men... Nej, man 3-4 3-4 centimeter centimeter och det där är typ 10. Nej, det här är 1, 2, 3, 4 6 centimeter skulle jag säga att det är som... Nu pratar ni med guldsmedarna här. Millimeter så att... Ja, jag har tagit mig ut till Agd igen här för att kolla på Volvon. De har ringt mig för att de vill att jag kommer hit och pratar. Så vi får väl helt enkelt se vad det är som är på gång. Spännande, kanske klart, kanske inte klart. Vi får se.
Ja, okej. Nu har jag inte filmat någonting så jag kan visa er inifrån verkstaden. Men jag blev liksom inkastad i någon slags reparationsarbete på en gång här. Det är någonting som fortfarande strular, men jag tror jag vet vad det är med bilen. Och det är vi alla är väl överens här efter att ha hållit på och krånglat en stund. Bilen går jättebra. Men det är någonting som slår ifrån. Jag tror att det är så att vi måste programmera in den nya turbon. Och det ska jag hjälpa killarna med att göra imorgon. Får vi se om det löser problemet. Annars så vet vi inte riktigt. Det är någonting mer som strular. Men det är snart klart. Det mesta är bra liksom. Så vi håller tummarna. Nu åker jag hem. Jag ska ladda min dator för den behöver vi ha imorgon. Sen kommer jag tillbaka hit imorgon och skruvar lite i en fransk bilverkstad i planen. Helt sjukt det här. Ja, nu sitter jag i Volvon och jag har med mig en dator så jag kan koppla upp den mot bilen. Så får vi se vad jag får ut för felkoder. Jag har inte en aning om hur det här kommer att gå nu då. Ja, motorsystem, service erfordras. Det återstår ett fel fortfarande. Då ska vi se vad jag kan hitta på att göra åt det. Ja, här står den. Skit i den. Och nu är det så här att vi lyckas... jag har inte kommit på vad det är för felen. Jag har gjort alla diagnoser och alltihopa nu för att jag ska slippa betala för att de gör det. Men det vi har kommit fram till är att det antagligen är antingen fel på själva turbon som jag har satt i bilen, den nya. Det kan hända. Vilket är skittråkigt om det är så, men då har vi åtminstone en garanti på den. Och det kan också vara en spricka i intercoolern. Så imorgon kommer de att trycktesta intercoolern åt mig. Plocka ner den och se om det kan vara den som är fel. Så nu åker jag hem igen. Ja, det börjar tar ju liksom aldrig slut det här. Men de är schyssta i alla fall. Jag behöver inte betala för en stor del av felsökningen och krånglet som har varit. Så det blir inte så att vi drabbas inte jättehårt ekonomiskt av det. Så det är fantastiskt bra. Killarna på AM Auto är jätteschyssta. Och det känns skitbra. Men det börjar bli väldigt tradigt. Men sitter du och snyter dig? Ja. Nu har det ju gått några dagar sedan Marie och Kristoffer åkte hem. Och jag har flängt runt och fixat med bilen. Och du och Eleonora har varit sjuka. Nu börjar Eleonora bli kry, men du är fortfarande dålig. Jag ligger liksom en dag efter henne. Ja, alltså vi har aldrig varit så mycket sjuka som vi har varit senaste tiden tror jag. Nej, det här är faktiskt helt extremt. Ja. Så här sjuka, så här tätt inpå. En gång om året brukar vi ha en skrutt. Mm. Men nu bor vi mycket tätare med folk också. Ja, och vi träffar betydligt mycket mer människor. Ja. Men och det här började väl egentligen... En Provence-smitta tror jag. Ja, det är Maja-smitta tror jag. Ja, Linda och Christers dotter var lite skruttig när vi var där. Men vi har ju liksom varit skruttiga och tänkte att vi har säkert samma skrutt som hon hade haft. Samma skrutt som hon hade. Så tänkte vi, det går nog bra. Men det var väl någon ny mutation på det då. Ja, det var väl så. Ja, men så det händer inte skitmycket just nu med någonting. Idag är det städdag så jag ska städa hela huset själv. Imorgon åker jag och köper en ny torktumlare för torktumlaren har gått sönder. Ja, alltså gud. Ja, bilen är fortfarande inte lagad. Igår när jag skulle fixa torktumlaren, tömma den, så bara öppnade jag. Så varför hänger det någon konstig liten, jag vet inte, som en sån här filtgrej där. Jag bara stod och slet den där och bara, det är ju säkert någon bra del. Så försökte jag snurra på trumman. Helt fast. Ja, och nu orkar inte jag hålla på. Vi fick den för 25 euro. Ja, nu åker det med soporna och vi köper en ny. Ja, och vi tittat en bra som vi ska åka och köpa. Ja. Men det tar vi imorgon. Och då är jag frisk, tänker jag. Men vi har fått ett kul meddelande. Vi fick ett meddelande från då Skatteverket i Frankrike. Det är vår första kontakt med Skatteverket i Frankrike. Spännande. Och då tänkte jag så här, det här har ju såklart att göra med skatten på huset. För den ska vi få ett meddelande om att vi ska få betala. Och då ska vi logga in i deras portal. Men nej, det var det inte. Utan det står, nu ska jag översätta med mycket bristfällig franska här. Så står det någonting sånt här i stil med att vi har fått reda på att ni har sökt bygglov. Och det är ett bygglov då på en terrass. Står det. Där det inte redan finns en terrass. Vi följer er noga under den här processen, står det. Och så tydligen säger det så här att vi kommer att behöva... Så franska Skatteverket följer oss på YouTube då? Ja, precis. Exakt. De är inte här och hjälper till att bygga tyvärr. Nej, men tydligen så är det så att när vi är klara så ska vi logga in då på den här portalen som vi fortfarande inte fått tillgång till.
och meddela att vi har byggt terrassen för det kommer påverka skatten på huset. Så är det. Och det var ju ett glädjande meddelande. Inte. Nej. Jag är inte van vid det här. Jag är så van vid att man inte behöver söka bygglov för allt. För så är det i Sverige, där behöver man inte söka bygglov för mycket. Men ska man lägga nytt tak behöver man inte söka bygglov för det. Du ska inte göra någon förändring egentligen. Nej, exakt. Men jag tror att det är mer en bygganmälan och inte ett bygglov. Så fast jag vet inte, jag har inte en aning, jag är så dålig på det här. Men så är det i alla fall. Så det måste vi göra, så vi får betala lite mer sen. Det är väl roligt. Ja. Tack så jättemycket för att ni har tittat på det här avsnittet. Nu börjar ju saker falla lite på plats. Kompressorn är på plats. Vi har en putsspruta. Vi har också en stor hög med rivningsmassor som vi inte blir av med för att vi inte har någon dragkrok på den nya bilen. Så det måste vi se till att lösa. Och när vi har dem borta, då kan vi hämta sand och då kan vi börja putsa igen huset igen. Ja, det finns alltid någonting att göra. Listan tar ju liksom aldrig slut. Så här, om ni vill hjälpa oss, då finns det en sak som betyder enormt mycket. Dela vår kanal och dela den här videon vidare. Oavsett om ni delar på Facebook, på TikTok, på Instagram eller i mail till er gamla farmor som ni inte pratar med så ofta. Det spelar liksom ingen roll. Dela oss vidare. För ju fler som klickar in och ju fler som tittar, desto mer uppmärksammar YouTube att kanalen är intressant. Och då exponeras vi mer för ännu fler och det hjälper oss enormt mycket. Ja, med det sagt så vill jag säga tack så jättemycket för att ni har tittat. Vi ses igen i nästa avsnitt. Ha det bra!